vanemässiga och förgivetagna karaktären hos huvuddelen av aktiviteterna i den vardagliga sociala tillvaron. Det är precis det som sociologen Anthony Giddens menar är en bra definition av ordet rutiner. Och rutiner är fundamentala för organisationers sätt att fungera. Ta någonting vardagligt. Tänk dig att borsta tänderna. Du kommer fram till badrumsskåpet. Funderar på, hur var det nu jag gjorde för att öppna det här? Till slut kommer du på det. Börjar fundera på, hur ser en tandborste ut? Hur var det man gjorde när man hade tandkräm på tandborsten egentligen? Och skulle jag föra den fram och tillbaka eller i små cirklar? Eller, hur var det nu man gjorde? Skulle jag skölja munnen först och borsta sen? Eller, Utan rutiner så blir det ganska svårt att klara sig i vardagen. Och samma sak gäller för organisationer. Organisationer baseras på att vi har rutiner som gör att vi vet vad vi ska göra. De flesta rutiner är institutionaliserade. En institution är en uppsättning regler och rutiner som vi tar för givet hur de fungerar. Vi har saker som ett diskussionsmöte på jobbet eller man går på biblioteket eller går till gymmet. Alla de här olika typerna av situationer och sammanhang har olika typer av institutionaliserade beteendemönster som vi använder oss av. Institutioner kan också vara någonting lite mer övergripande. Det kan handla om hur vi tänker oss att rättsväsendet ska fungera. Vi har institutionaliserat att politiker till exempel inte har rätt att lägga sig i enskilda rättsfall. Vi har idéer om att vissa frågor ska staten hålla sig utanför. Vissa frågor ska kyrkan hålla sig utanför. Andra frågor kanske huvudsakligen tillhör kyrkan och inte staten. Vissa saker tycker vi löses av marknaden och så vidare. En lång rad olika institutioner är det som på ett eller annat sätt hjälper oss att organisera tillvaron. Det här betyder inte att institutioner alltid är harmoniska och välfungerande. Tvärtom, institutionaliserade beteendemönster kan ofta vara problematiska. Ta till exempel idéer om beslutsfattande. Vilka som har rätt att yttra sig i en viss typ av frågeställningar. Vilka som så att säga har en röst. Vem man lyssnar på, vem man inte lyssnar på. Det finns förgivetaganden om vilken typ av kunskap som är relevant i olika typer av sammanhang. Och allt det här institutionaliserade gör också att vissa människor eller grupper av människor exkluderas och marginaliseras i beslutsprocesser. Så institution ska inte ses som någonting vare sig entydigt positivt eller entydigt negativt. Utan det är ett sätt att begripa sig på den rutiniserade delen av tillvaron. Därmed är det också ett väldigt centralt begrepp för att begripa sig på organisationer. Inom det som kallas för neoinstitutionell teori till exempel så menar man på att organisationers form eller organisationers struktur inte alls nödvändigtvis handlar om att organisationerna anpassar sig till omgivningens krav i någon slags effektivitetshänseende. Utan snarare att det handlar om legitimitet, det vill säga att organisationen använder sig av strukturer för att framstå som legitim i andra intressenters ögon. Det här kan baseras på tvång, imitation eller normer. Tvång, organisationer kanske måste ha vissa typer av strukturer för att få existera. Det kan handla om organisationer som har krav på sina leverantörer, att de ska ha vissa typer av kvalitetscertifieringssystem. Det kan handla om att organisationer förutsätts ha handlingsplaner att visa upp när det gäller inkludering, jämställdhet, miljö eller liknande. Imitation handlar ofta om att organisationsledningar upplever en osäkerhet kring hur ska den här organisationen se ut och fungera. Och då vänder man sig till omgivningen. Man tittar på andra liknande organisationer. Hur har de löst det här? Och imiterar dem. Det innebär ju naturligtvis inte att man alltid automatiskt imiterar det bästa. Utan det som är mest legitimt. Alltså de här legitimitetsföreställningarna reproduceras. Slutligen finns det normsystem. Det kan handla om olika typer av professionella grupper till exempel. Som har väldigt distinkta idéer om att det här arbetet ska utföras på ett autonomt sätt utan ledningens inverkan. Ja, de här professionella grupperna kan komma att få väldigt stort inflytande i organisationen. Och då kommer det att påverka organisationens utformning. Och den kommer också att likna andra organisationer som domineras av samma profession. Men, återigen, in i organisationen istället för att titta på relationen mellan organisationen och omgivningen.
Här hittar vi någonting som vi kallar för byråkrati. Byråkrati betyder i grund och botten regelstyre, och det finns en särskild film om det som du kan titta på för att få lite mer information om byråkratibegreppet. Men idén med byråkrati handlar om att stabilisera organisationens sätt att fungera. Man har tydliga roller, man har tydliga relationer mellan de här rollerna, och man har tydliga idéer om hur ett arbete ska utföras. På det sättet så befäster man rutiner, man formaliserar rutiner. Det här hamnar inom det vi kallar för formell organisation. Formell organisation är det som är medvetet designat och fastställt med hjälp av rutiner, dokumentation, system, processer och så vidare och så vidare. Men det finns problem med när rutiner formaliseras. För när rutiner formaliseras så tappar de i flexibilitet. Vi kan till exempel tänka oss en restaurang där man till punkt och pricka följer en massa olika regler. Men vad händer om det kommer in en gäst som vill ha någonting annat? Hur ska vi hantera det? Ja, har vi ingen möjlighet att avvika från rutinerna, receptet, då kan vi inte hantera det. Men om vi har en organisation med kompetent arbetskraft som har möjlighet att göra avsteg från rutinerna, så kan vi göra den här gästen glad. Det blir naturligtvis ännu mer komplicerat om restaurangen har ett väldigt fastlåst produktionssystem. Om vi jämför standardiserad hamburgertillverkning med gourmethamburgare, så kommer vi naturligtvis se att flexibiliteten och avvikelsemöjligheterna är helt annorlunda i gourmetburgerrestaurangen än på snabbmatsrestaurangen. Men samtidigt ska vi komma ihåg att inget går att helt i detalj kontrollera och rutinisera och formalisera. Det kommer alltid finnas ett visst behov av handlingsutrymme, av improvisation. Och faktum är att under tider när strejker till exempel varit förbjudna, så har fackföreningar använt det som kallas för work to rule som motståndssystem. Alltså, man följer alla instruktioner till punkt och pricka, men gör inte mer än det som står i dem. Och det där gör att organisationer slutar funka. Så rutiner och formalisering måste alltid ställas mot informella rutiner och den informella organisationen. Den informella organisationen handlar alltså om det som inte är nedskrivet, dokumenterat, processbeskrivet eller någonting annat. Det kan fortfarande vara medvetet designat och medvetet utformat. Men det kan också vara omedvetet. Det är viktigt att komma ihåg att alla organisationer har en informell dimension. Och den här informella dimensionen kan ibland stödja och förstärka den formella. Och ibland kan den vara i konflikt med den formella organisationen och motverka den formella organisationen. Och ibland, om vi nu tänker tillbaka till idén om neoinstitutionell teori och hur organisationers sätt att visa upp strukturer för omgivningen är viktigt. Ibland så ser vi också att något som kallas för loose couplings, eller lösa kopplingar, förekommer. Det vill säga, den formella organisationen är någonting man visar upp utåt, medan den informella organisationen, som kan vara helt annorlunda, är sättet som organisationen faktiskt fungerar på. Och det här är vanligare än vad man tror. Det finns alltså en enorm risk, om man vill förstå vad som händer i en organisation, att bara titta på de formella beskrivningarna. Och vill man dra det ännu längre, så kan man nog säga att om vi bara tittar på de formella beskrivningarna av hur en organisation fungerar, så kommer vi inte förstå hur den fungerar. Rutiner har per definition ett tydligt element av stabilitet i sig. Det är det som är idén med en rutin, att man gör samma sak om och igen. Men det innebär inte att de är helt stabila. Alla rutiner förändras successivt över tiden. Ibland kallas det här för practical drift. Och i relation till den här, ska vi säga, naturliga tendensen till förändring som finns i organisationer, ja, där spelar den formella organisationen en väldigt viktig roll. För det är den som faktiskt motverkar den här förändringen. Och om vi nu ändå är inne på förändring, i relation till rutiner, kom ihåg det här. Rutiner är nyckel till effektivitet. När vi gör samma sak om och om igen, så blir vi effektivare. Vi blir snabbare och smartare på sättet att utföra arbetet. Det innebär att när vi förändrar saker och ting, så kommer vi ofta förlora effektivitet. Vi kommer missa våra mål under en period. Och den här perioden kan vara ganska lång. Ibland pratar man om att det tar 1, 2, kanske 3 år innan en förändring sätter sig i organisationen. Och problemet idag är att organisationer ofta inte riktigt är nöjda med det. Om en organisation förändras och inte har nått de här målen inom, sig ett år, ja, då kanske man förändrar sig igen. Men problemet då är att man hamnar i det som kallas för the failure trap.
Det vill säga, en förändring hinner aldrig sätta sig och få chansen att fungera, få chansen att bli effektiv innan nästa förändring inträder. Och det här kommer naturligtvis leda, eller riskera leda, till en negativ spiral. Vi förändras, det blir inte bättre, då måste vi förändra igen, och så blir det inte bättre, och så måste vi förändras igen. Recept på en ganska jobbig organisationssituation. Vi pratar idag ofta om förändringströtthet i organisationer, och den här the failure trap kan vara en ganska viktig förklaring till det. Organisationer har starka tryck på sig att förändras. Det finns en förändringsideologi. Organisationer ska vara ständigt föränderliga och så vidare. Och den riskerar att leda till att de som jobbar i organisationerna hinner aldrig få sina arbetsprocesser på plats. Vilket kan leda till stress, utbrändhet och också till att organisationerna faktiskt aldrig riktigt når den där effektiviteten man ville nå. Så här kommer vi till ytterligare en sån här viktig insikt i organisationsteorin. Rutiner hänger ihop med effektivitet. Och har man inte förstått det, ja, då kan det leda till ganska allvarliga problem för organisationer och för de människor som jobbar i dem.